Tjena, välkommen tillbaka. Välkommen tillbaka till hallå grannen. Okej då, grannen. Ett spöke! Ett spöke! Snälla spöke, du får inte skrämma mig. Jag är väldigt lätt skrämd, förutom av dig. Du är inte läskig alls! Här är ju det jätteläskig. Låt mig vara, snälla luriga grisespöke. Ser som en gris. Du ser ut som en gris och luktar lite fis. Mitt fisiga grisiga spöke. Nej, jag skojar. Jag ska inte snacka bajs om dig. Du är inte bajsig, du är jätteobajsig. Oj, nu står jag ensam för min bil här. Är det verkligen din bil? Spöken kan inte köra bil. Det dummaste jag hört, va? Hörru, ska jag spotta? Du kan inte spotta heller. Spöken kan inte spotta, vad är det för löjligheter? Men alltså jag får bara nyckel där nere, jag vill ha den verkligen. Jag älskar det, det är min favoritnyckel av alla nycklar på hela den här, på hela huset. Jag smiter ner. Lugn och fin. Satan i gatan! Varför kan du inte bara lämna mig i fred, lilla spöket? Varför måste du hålla på och gnida ditt lakan på mig? Varför ska du gnida lakan på mig? Det låter ju väldigt sjukt och konstigt, jag vet. Konstiga är spöken. Nu ska jag ha den nyckeln, jag bryr mig inte vad du säger. Ta den. Ta den då, yes. Vad tror du var där? Han bara sprang rakt förbi mig. Fick en liten fjärtfört han i värsta muppen. Muppen som är konstig, han gav som tuppen. Woho! Nej, det var jag som gjorde det. Men det visste vi redan. Nej, ligg still så jag inte tappar bort dig. Hörru, alla nycklar ska lyda mina kommandon. Och du, titta. 1, 2, 3. Fy, 5, 6, 7, 8, 9. Vad kommer efter 9? Jag kan inte räkna längre än 9. Gud, jag är värdelös. Här kan vi komma in, tror jag. Nu tar den där. Ser ut att vara rätt. Sen var det en sån här. En sån där. En sån här och en sån där. Sen så är vi båda jättekära här. Yes. Kasta bort allt inte det här. Bet. Den nyckeln kan ligga kvar där, den ska vi ha vinn. Men den här har jag också! Varför tog jag inte den? Jag svär, jag har 20 spänn på fickan! Och har värsta feta hickan! Boom. Detta. Så. Det där är ju någonting. Den här är ju någonting annat. Men det visste ni väl redan? Ett hjul, det snurrar. Kom, öppna. Nu går jag ner, hejdå, det var tråkigt. Jag leker inte titta ut med ingen. Vi kan ta och använda hjulet och snurra dig. Så vatten passar ut och dödar en haj. Haj är du. Vad en haj kan göra med mig. Hej hajen, nu ska du dö. Jag har bestämt det. Eller det var inte jag, det var min pappa. Hejdå, nu ska döden dö. Du får tacka spöket för det, det är hans fel. Han håller på med mig hela tiden. Han är som uselbuse. Busiga uslingen. Vad skulle vi göra sen då? Var vi färdiga redan? Varför kollar jag där innan varit där? Hör du Håkan? Stå inte bara glo. Hej då! Ta oss till Karifrån. Hej då! Kan vi komma åt där? Nej, vi kan inte. Det är mycket kort och så lite en skiftnyckel. En väldigt skiftig och skiftig nyckel. Men vad ska jag sen då? Jag vet inte vad vi ska göra sen. Där kan vi inte komma. Eller? Jag tror att vi kan komma. Jo, stöter är det rätt! Vi har en sån. Sen tror vi att det kan vara den. Det är ett stycke grå nyckel. Det finns allt för många kulörer där. Här! Här kan vi glida in. Satan, det var fel nyckel. Kan jag få den gula nyckeln? Men det ser ut att vara nästan samma, men det gör det inte. Varför blir det inte mitt fel, snälla? Sluta sitta och ska saker. Jag orkar inte med det, men det är den där då. Eller, vi kan börja kasta det. Det var den jag kastade tillbaka. Det kan ju vara den här också. Och där hade vi ju
Jag har så många grejer. Vi har allt för många grejer. Det är spökets fel, han är så himla dum. Han är värsta spöket. Nu ska jag gå tillbaka och lämna den här mycket. Jag vill inte tappa bort den i det här spelet. Det är allt för många nycklar man ska ha koll på här. Och det är spökets fel, det är allt spökets fel. Här är det ditt fel, säger jag. Lyssnar på mig säger eller? Du har inga öron. Du har lakan för mig. Det är ju grannen som har bara slängt på sig lakan och spelat spöke. Alltså bara, tror du att jag är 5 år eller? Jag är faktiskt 6! Dum spöke. Dum granne. Försöker lura en liten pejk som mig. Gud vad taskigt. Han spottar mig också. Usch. Snuskig gatufulingen spottar mig inte fett. Han älskar verkligen att dammsuga. Det är ju helt sinnessjukt. Och jag bara hoppar och glädje. What? Herregud, jag kan inte tänka klart alltså. Jag tänker, men ingenting kommer fram av mitt tänkande. Jag bara tänker, så det stänker och blänker hela tiden. Jag behöver nog dig alltså. Kom med mig. Kom med mig, hej. Där ska vi in. Alltså, kan vi gå in hit först? In dit. Här ska vi gå. Där vi vill då. Avslut, superhopp. Och det sög sten.